Hej allihopa! Jag tänkte gå igenom helgens UFC-gala som är väldigt, väldigt svårtippad. Och de matcherna som är enkla, där hittar man inga bra pengar, men jag ska försöka ge lite tips. Volkan mot Jimmy Manua, där tror jag att Jimmys power blir för stark och jag tror på ett avslut på TKO. Hoppar vi vidare sen så ser vi att det är Robbie Lawler mot Cerrone. Där har jag lite insight-tips om att Cerrone är väldigt skadad och har tränat jättedåligt, men han bryr sig inte. Han kommer ändå köra matchen. Och jag tror inte att det räcker till mot Robbie Lawler. Så där hittar jag att jag tror att Robbie Lawler slår ut honom. På TKO där också. Går vi vidare sen så är det Damian Maia mot Tyron Woodley. Och ja, egentligen har jag inte jättestort hopp för Maia, för hans enda chans är att få ner honom, vilket kommer bli väldigt svårt. Men om man nu ska leta lite pengar så skulle jag ändå vilja lägga en slant på att Maia kan hitta ett avslut runt 4 eller 5 på submission. Det är det enda jag kan se som är spelvärt. Går vi vidare så är det Cyborg mot Avenger och där är det inte mycket att snacka om. Där pratar vi avslut inom två ronder till Cyborgs fördel. Rätt självklart. Huvudmatchen egentligen är rätt svår. Fast om jag skulle gå på gamla Jones så kan jag inte se, för att DC har ingenting som skulle kunna hota Jones egentligen. Jag kan inte se hur DC ska kunna slå han. Sen beror det på vilken Jones som dyker upp, men ja, om vi nu antar att det är en bra Jones så tror jag faktiskt att den här gången kan han avsluta DC. Och han kan avsluta han för att få lite pengar under de senare ronderna, så runt 4 eller 5 på avslut. Där har ni mina tips för den här helgen. Som sagt, det var svårtippat. Lycka till allihopa. Ha det bra. Hej.